I följande avsnitt av Bettingtorsken står Jonathan Sagerfors för musik. Producerar gör Daniel Svärd och Joakim Frey. Hej, välkomna till Bettingtorsken. Tjena Jocke. Tjena. Hallå. Hej. Ja. Vi sitter ju här på en liten utflykt ju. Ja, en liten specialare denna gången. Bra den du, berätta. Ska jag göra det? Vi sitter nu här på en båt. Stor jävla båt. Och ja, det är ju så att vi har bestämt oss för detta avsnittet då ska vi köra helt själv. Lite så här, gäster vi har haft och tankar lite om det, men också erfarenheten som vi kommer få nu på den här resan. Varför har vi just bestämt oss för att ta den här resan då? Kan du berätta om det? Ja, det kan jag göra. Vi letar väl efter lite inspiration och vi ska... det här är ju en klassisk spelmiljö kan man säga. Ja. Många har torskat mycket cash på båtar. På spelmaskiner och annat. Så vi tänkte väl kika runt lite på den miljön. Det var det första jag såg faktiskt när jag kom in. Så det är direkt in. Gambling area. Exakt, direkt in och så till vänster in här på båten. Och så stod de uppradade alla maskiner. Men de var nedsläckta i alla fall när vi... Ja, det är dåligt. Man vill ju börja direkt i 8. Jag tänkte det, precis. Tidigt som fan. Men vi ska ju gå in där också och titta nu. Och kanske också köra en liten inspelning där inne då. I miljön. Så vi ser om det är många folk här. Det är en väldigt tidig morgonresa egentligen. Det var inte så extremt många som jag åkte. Nej. Faktiskt. Men vad är det du ser här? Jättefin utsikt då. Vi är längst fram. Som Titanic. Ja, sitter vi. Tycker inte den är så fin längre. Det var fint tid förut. Nu har det kommit moln. Så att nu ser man hav och moln faktiskt. Ja. Men det kan ju vara fint också. Vi hoppas också att alla har förståelse för att det kommer ju finnas massa annat ljud runt omkring. Och det är absolut inget konstigt, utan vi har ju med vår resemick här. Så att det kommer vara ljud från alla möjliga håll. Men det får man helt enkelt bara gilla läget. Ja. Det måste man. Ja. Men ska vi snacka lite om sista tiden som har gått här då? Mm. Från ett bettingperspektiv. Absolut. Vi har haft en del gäster. Vi har haft Jimmy Nilsson, Spelberoendes förening. Vi hade Micke Målan, Gött Enna-podden. Filip Mortensson, Betless och nu sist Johan Carento. Mm. Och är det i och inte... Jo, det är det sista avsnittet, ja, precis. En annan sak också som vi kan prata om lite kort. Idag är det ju mors dag. Det kan vi i och för sig nämna. Innan vi går vidare på reflektioner kring spelet då. Mm. Så kan vi väl ta det här först. En lite så här dedication, heter det, till gängelsen. Nej, vad är det man säger på svenska? Man säger att vi tillägnar den här podden till våra kära mammor. Där avsnittet. Älskade mor. Vi hade ju en poetisk stund här tidigare när vi satt på däck i solen och så tog vi upp telefonen och skrev sms ju. Ganska sjukt egentligen. Alltså, du frågade mig, vad gör du? Så jag bara skrev till mus. Nej, jag sa faktiskt så här att innan du frågar, eller så här, mors dag är det idag. Fan vad sjukt, jag satt precis och skrev till min morsa. Och det gjorde jag med. Det var tokigt. Men mamma, du vet, I love you. Best. Tack, tack för alla de här åren du har tagit hand om mig. Nu fick jag faktiskt precis nu ett svar från morsan. Jaså? Ja. Det var trevligt. Det var det. Hon lever och frodas. Ja, skrev man tack, min älskade son. Ja, typ. Ja. Det har jag också fått faktiskt. Jag vill bara... Tack min bästa son, skrev hon. Fast jag är ju den enda. Men jaha, okej. Okay. Man får vara glad för det. Ja, jag är ju bröder så att jag vet inte om... Vi är väl bästa allihopa då, tycker jag.
Ja. Men gött. Spelandet. Vad känner du, Daniel? Generellt, hur har... vad har förändrats för dig den här perioden som har varit nu sen vi påbörjade det här projektet? Mm. Ja, det har hänt jättemycket faktiskt. Och framförallt så tycker jag att det har varit spännande att få... man har ju reflekterat väldigt mycket kring spel och även spelmissbruk även innan podden. Mm. Men man har ju träffat otroligt mycket folk som har spännande saker att säga och som har helt nya tankar och infallsvinklar på det här som verkligen har berikat faktiskt, måste jag säga. Mm. Och det har varit riktigt härliga veckor faktiskt. Vi har hållit på med det här ganska länge nu egentligen, sen jag vet inte när, men början på mars där någon gång började vi, eller februari till och med, började spåna lite. Ja, februari. Så att det har ju gått ett tag och jag känner verkligen att det har hänt grejer på alla fronter faktiskt. Så att hoppas du fortsätter på den vägen. Mm. Är det något speciellt som du vill, som du känner att du tar, eller som kommer hjälpa dig nu framöver, som du kan ta med av det som du har lärt dig än så länge? Ja, det kan man säga. Det är en grej som alla gäster tror jag i stort sett har återkommit till, eller en tanke som alla gäster har haft gemensamt, och inte bara gästerna utan andra man har träffat i de här sammanhangen. Och det är ju att för tidigare när jag har spelat, jag tror du har tänkt samma, så man kanske, man har vetat att det är inte jättebra att spela och man har ett beroende, men det har ju många gånger handlat bara om att en gång vinna en väldigt väldigt stor vinst så att man sen kan lägga ner liksom och få lugn och ro och bli skuldfri och så vidare. Mm. Men jag har ju lärt mig nu att det är inget man ska sikta på, därför att man kommer inte, det kommer aldrig bli så ändå. Man har de här drömmarna och fantasierna om att en stor vinst och så är det lugnt, men vi har ju lärt oss att den största vinsten är din största förlust. Ja, typ så säger det faktiskt. För du berättade, eller du pratade om för ett tag sedan här tillbaka. Mm. Så sa du det också, att det är den största vinsten är också sin. Ja, jag har aldrig faktiskt tänkt i de banorna innan vi startade det här med podden då. Så att, det är ju en jättebra lärdom faktiskt. Ja, verkligen. Och du då? Visdomsord. Visdomsord. Jo, men jag tycker att jag har lärt mig ganska mycket. Framförallt, som jag har sagt i hur många avsnitt som helst, med insikt och så här. Men alltså där också med lugnet, som också kommit tillbaka till mycket. Att man har hittat ett lugn i livet på ett annat sätt. Mm. Att man faktiskt vet att det är extremt stressfullt att hålla på och spela. Så är det. Och att så snabbt man tar bort det och tankarna kring det. Och det är ju det beteendet som har gjort att man har varit väldigt stressad och så här. Och det är det lugnet som jag hela tiden nu vill ha. Liksom. Det är sjukt skönt att ha det. Och det är det många av våra gäster har kommer tillbaka till. Och jag tror också kommer vara det nu framöver, många man träffar. Men det är det här att hitta lugnet liksom. Mm. Att inte ha den här stressiga vardagen. Så det har jag ju lärt mig mycket av än så länge. Mm. Sen är ju det här som sagt ett projekt som kommer ta lång tid. Liksom. Det är ju hela livet ut, kan jag tänka. Liksom. Ja, det är faktiskt en annan sak också som jag har tagit med mig mycket. Att jag har blivit väldigt ödmjuk inför problemet och fått stor respekt för det. Mm. För att man har ju stött på folk som har varit spelfria i både 10, 15 och 20 år, men sen fortfarande går på möten och tar det på allvar och tar återfall och sådär. Så att man får aldrig liksom slå sig till ro. Nej, även det om exakt. Det kan kännas som att man har kommit över det, så får man ju se sig som nykter spelberoende då. Det är ju väldigt viktigt att man påminner sig själv om det också. Det har jag ju märkt själv, som jag sa för något avsnitt här då, att man fick liksom ett sug, har fått lite sug tillbaka, och det är rätt mycket liksom med matcher som har varit, många ligor som har avslutat som sagt. Mm. Och då är det ju, jag gick ju ner till föreningen där igen, för jag hade inte varit där på ett tag, och det märkte, det behövde jag liksom. Och det är väldigt viktigt att man ständigt påminner sig själv och inte tror att man liksom är klar. Och nu är man ju ganska ny liksom i fasen av att sluta. Så att nu har det bara gått några månader liksom sen man spelade sist.
Sen, det var ju egentligen mitt sista spel, var ju, alla de sista spelen var ju egentligen återfall när man kollar på hur det har sett ut tidigare. För att jag har slutat och sparat med som börjar man igen då. Och då, blev det, då är det ju egentligen ett återfall fast man inte visste att man hade ett spelproblem riktigt. Mm. Eller man visste ju att man hade egentligen ett problem men inte att man hade den förståelsen som man har idag. Så att jag har ju kanske då bestämt mig för länge sen att sluta men så fick man det återfallet egentligen. Men nej, det är väldigt speciellt det där att faktiskt nej, men att man faktiskt måste påminna sig själv. Ja. Det är väldigt väldigt viktigt att göra. Ja. Dagens tips. Dagens tips. Påminn dig själv. Ja. Men hur känns det då på båten här? Det känns bra. Alltså. Det är en lugn tur. Havet sover fortfarande, tror jag. Ja, eller... Vart snällt mot oss. Men känner du att man själv sover lite fortfarande? Ja, vi var uppe tidigt idag ju. Sex tiden. Halv sex på mig. Har man inte gått upp sen... Ja, Kalmar FF vann SM-guld eller något. Ja, just det. Ja, det var många år sedan. Det var det. Ja. Jag kan inte säga det om Malmö då. Nej, nej. För det var ju... Ja, jag sover ju fortfarande egentligen. Alltså, ja, ja. Det var så nyligen de vann. Ja, det är hela tiden. Ja. Men du, jag tänker att vi kanske ska också gå ner och kolla här på och observera spelrummet om en liten stund. Ja. Är det något du tycker vi ska ta här innan vi går dit? Nej, men jag tycker vi ska prata lite kort om hur... Om det har varit något... incidenter eller liknande sista tiden just vad gäller spel. Vi har haft någon, har du till exempel fått några liksom lockelser eller har du varit sugen på att spela? Nej, alltså egentligen inte. Det var ju det ett tag här för några veckor sedan när man var och jag måste säga att de här sista matcherna då i ligan som avslutades så man har liksom en bra koll på hur det kommer gå. Och någon match där som man tänker att skulle... Eller jo, det har jag väl... Jo, det är ju för sig när jag tänker efter så är det inte så länge sedan det hände igen. Det var ju någon match där som man visste att det skulle bli mer mål i andra halvlek över 2,5 liksom rätt fullt. Du tänker på den vi såg ju... Ja, Arsenal mot... mot Chelsea där i FA-cupfinalen. Då visste man ju i halvlek att det kommer ju bli mer mål. Det blev det också. Det blev det också. Ja. Exakt. Men jag spelade inte. Och jag vet att hade jag gjort det så hade jag ändå förlorat. För då hade det inte blivit det. Nej, då hade du slutat 1-0. Så har det gått alla andra gånger. Ja. Så att man är ju expert när man inte spelar. Tänker jag. Ja, men det är intressant. Man halkar in på spel ofta även fast man inte alls liksom vill det egentligen. För att vi satt ju där och såg matchen och diskuterade vi ju. Och det här kommer ju... Vi sa ju där när Arsenal ledde att det är typiskt Arsenal nu att tappa det här. Chelsea kommer ju göra 2 mål i andra halvlek. Ja, exakt. Det vet man ju, vända på slutet. Nu blev det Arsenal istället, men ja, det blev de här 2-1 som man hade... jublat åt för några veckor sedan. Men nu är det så intressant det där. Eller jag ska ju självklart fråga dig också om du har haft några upplevelser i det sista. Lugnt. Har du haft några upplevelser? Nej, det har varit jättelugnt faktiskt. Ja, det var också på den här matchen då, där jag kliade lite i fingrarna. Men annars har det varit jättelugnt faktiskt. Jag har haft fullt upp. Jag har inte haft tid att tänka på spel. Jag har ju gått hos alla terapeuter i hela Göteborg. Känns det som den här sista veckorna och... tjatat med dem. Så att, hur har det känts då? Har det känts bra? Ja, det är skitbra faktiskt. Är det något du vill dela med dig? Till någon som sitter här och lyssnar? Nej, inte direkt några detaljer sådär. Det är bara att generellt kan man väl säga, som vi var inne på nyss, att det gäller att vara vaken hela tiden, påminna sig, och man ska heller inte tro att man måste släppa lite den här macho-tänket och att man ska klara allting själv, utan det finns duktiga människor som finns där till hands liksom, och det ska man utnyttja. Det här är ju, jag går ju på en då som är inriktad bara på spel, och det är ju via kommunen, och jag visste ju inte, som sagt, det har jag sagt tidigare, att de ens fanns då, det här teamet som jobbar med spelberoende, men
Men de finns och de är jätteduktiga. Och, men jag vill bara gå in där på den att... att det, är deras, det är jätteviktigt, för jag tror många känner skam för att kunna gå till psykologer och så vidare. Mm. Kan, som jobbar med olika former av behandlingar. Som du sa själv att de är experter på. Det är jätteviktigt att, alltså, att man faktiskt förstår det. Det är precis som att, bara för att du har en jämförelse. Om din bil är trasig, kan du inte laga din bil, lämna in den på en verkstad. Ja. Alltså det är ju ganska enkelt. De är ju utbildade och de har erfarenheten att ta hand om dem. Problemen då, som bilen. Det kan vara mycket annat. Om du går på en restaurang så är det ju inte du som gör maten. Fast du kanske... Nej. Alltså, det är ju poängen att du låter en expert göra maten åt dig. Så du kan äta en god middag liksom. Mm. Det är viktigt att förstå det. Och det är kanske många som inte gör. Mm. Ja. Så är det. Ja. Ska vi ta med oss den här och traska bort? Gå med den dit. Ja. Live. Kommentera. Det är... Och berätta vad vi ser på vägen, tänker du? 30 meter bort. Ja, det är väl häftigt. Nej, på så. Ja, men det kan vi ha. Det tycker jag. Har du grejerna med dig? Jajamän. Jag kan ta väskorna här, så kan du ta mikrofon. Tar du båda väskorna? Jäklar vad bra. Då tar jag denna, så vi hoppas att det inte brusar för mycket då. Sådär. Snyggt. All right. Nu går vi. Är du med, Daniel? Jag är här. Du är här. Snyggt. Bra. Ja. Oj, ser du väl? Det är verkligen special edition alltså, av bettingtorsken. Ja, verkligen. Gående podcast. Gående podcast. Det händer inte ofta alltså. Kolla ut. Fy fan vad det börjar bli regnigt. Och då blev det ungefär som de typiskt skrev. Typiskt Danmark. Trött. Nu får vi inga danska lyssnare. De förstår ännu inte skånskan. Nej. Där i Danmark. Många av dem gör inte i alla fall. Det kan man inte tro, va? Nej, bara för att vi... Ja, exakt. En gammal kusin är ju de här danskarna, tänker jag. Gaming area. En trappa ner. En trappa ner. Vilken utmaning. Ja, klarar du bära allt det här? Du är fan ganska tränad alltså. Det är bra. Stark som en oxe. Hallå? Ja, det är jag. Bra. Ska vi se, var gör vi då? Här inne är en bar då. Kan man sätta sig? Var, men den är här. Där har vi den. Ja. Där står det GA. Jag tror det står gaming när vi närmar oss. Ja. Här är massa folk också. Här är massa folk, ja. Oj, jäklar. Här är nu grejer. Oj, vad de trycker, hör du? Oj, rasslade pengar. Det rasslade till. Shit. Jesus Christ. Detta här är tokigt där. Ja. Här är det folk, vi måste nästan ta en bild på det här, va? Ja, vi gör det. Vi lägger upp en bild på detta här också sen. Tar du en bild nu direkt, eller? Jag blir så exalterad. Ser du, la hon upp sin fot där. Det där är en klassisk... Det är så stor man alltid. Ja. Viloläge. Viloläge. Ska vi gå in i centrum, meckat. Ja, fan... Och står de och matar in slantarna, vet du. Oj, vad det rastar. En jackpot. Vad känner du här inne? Så jag blir stressad, alltså ångest. Vad känner du? Ja, men det är verkligen det. Det är stressat. Och det är så mixat. Det är liksom både barn och vuxna. Och de har ju liksom lek, alltså sådana här bilar och airhockey precis bredvid maskinerna och allting. Jag ser i folks ögon, de är helt liksom apatiska, bara stirrar in i maskinerna och försvinner in i... Blir du inte sugen på att sätta dig ner här och dra i en hunka? Jag blir faktiskt inte det. Nej. Det känns ganska skönt. Är du sugen? Jag spelade jättemycket på samma maskiner när vi yngre. Alltså väldigt mycket, men jag gjorde inte det sedan i vuxen ålder lika mycket faktiskt. Nej. Jag är inte så jättesugen. Jag blir, som du säger, det är ganska stressigt alltså. Eller hur? Ska vi höra? Ska vi fråga någon? Om de vill vad de känner, om de har fått en hög vinst. Ja, kan inte det vara kul? Tror du att det är någon som är intresserad av det då? Ska vi kolla med Nisse här? Han kanske... Ja, fråga du han då. Ska vi avbryta mitt i... Mitt i spelandet. Vi kan fråga, vi kan testa. Ja, okay. Får vi lov att ställa några frågor bara?
Ja. Du, hur går det här då? Går det bra? Inte så bra. Inte så bra? Är det ingen högvinst än? Nej. Men du ska... De är installerade och få. Ja. Suger de. Men ibland man kan komma med... Det är inte rätt. Men de suger pengar, säger du? Ja, det är programmet. Det är programmet, ja. Ja, du ska exakt. Kämpa vidare ett tag till, eller? Du ska kämpa vidare här. Oj, nu. Vad händer där? Jaha, jäklar. Vad får man då? Massa småmynt? Massa inkomst. Ja, de kan man inte stoppa tillbaka igen, eller? Point of no return här. Ah, ja, men tack så mycket. Du lycka till med spelet. Ja. Det var lite tokigt. Det var en riktig kämpe. Han var så stressad så han råkade trycka på fel knapp så alla pengar ramlade ut. Ja, vad synd. Ska jag fråga någon annan? Du kanske kan fråga här om man får lov att ställa. Hon har ju vunnit jackpot här. Ja, hej, ursäkta. Du kan ställa ett par frågor till dig. Absolut inte. Okej. Vi hoppas. Vi håller på att spela in en sån här podcast som handlar om spel. Jaha. Ja. Så jag tänkte bara kolla lite hur det går och sådär. Om du... Ja, det går jättebra. Det går bra, ja. Det jag ser det. 43 kronor. Ja, för det var en vinst där. Det var inte växling liksom, utan du... Nej. Ja, men det är bra. Ja. Så nu är det raka vägen till baren då. Yes! Ja, grattis. Tack. Här är en massa ljud också. Här är A-laget. Ja, men det är en massa så här spelljud. Ja, sådana som man fastnar i. Ja. Vilket kaos. Ja, det är verkligen det. Ska vi runda av här eller? Runda av och ska vi gå ut här och bara sammanfatta? Ja, men det kan vi göra. Eller ska vi gå tillbaka till där vi satt? Vi går tillbaka till där vi satt. Då kanske vi får... Vi var inte så fina så vi fick ju inte den här VIP-loungen där. Det var lite synd. Nej, så måste vi först vinna på maskinen. Ja, och så måste vi komma upp till 200 miljoner lyssnare här på vår podd. Jag trodde vi hade det redan. Ta här vänster då. Ja. Ja, det var en... Oj, shit. Jävlar vad stressigt. Ska vi se här. Det här blev verkligen en special edition alltså, ja. Som du sa. Men vi fick med en vinst i alla fall. Det var ju kul för... Ja, vad sa han? 43 miljarder. Det var lite rolig. Nu får vi ställa ett par frågor. Absolut inte. Jag blir lite stressad. Ja, vi bara traskar bort och sätter oss på samma ställe som vi satt. Ja. Oj. Jag blev ju helt yr alltså. Ja. Nej, det får man verkligen säga alltså. Då har vi 38 här. Där står ju. Ja. Och så kom du in sen. Där står det ett glas kvar här. Så fint. De visste att vi skulle komma tillbaka här igen. Det är våra kompisar idag. Sådär. Ja. Vad säger du? Jävlar, spontan kommentar. Jäklar vad stressigt. Det var ju... otroligt. Ja. Jag hoppas att allt det här blir upptaget och att det verkligen hördes bra. Ja. Som sagt, vi ber om ursäkt om det är dåligt ljud här. Som sagt, vi är på en färja så vi har ju resemick med oss. Shit. Det var stressigt alltså. Vad är din reaktion på det här? Ja, alltså min reaktion är att jag tycker, alltså det är ju... Jag vet inte vad man ska säga faktiskt. Jag tycker alla som är där är ju de är ju maniska alltså. Ja, men alltså han mannen nu som vi pratade med idag först. Han var ju nästan vansinnig för att trycka på fel knapp. Han blev förbannad. Vi kunde inte... Jag tror vi får ta på oss den lite. Vi kom in och störde där och så tryckte han på... Ja, men det är det. Han råkar luta sig på när han skulle svara på en fråga. Fick väldigt dåligt samvete här. Ja.
Ja. Hoppas han lyssnar på den här. Ja, just det. Ja, vi får sätta upp lite flyers här på båten. Men han sa ju själv att den bara suger. Det är programmerad att inte vinna. Ja. Men ändå drar han in en hundring på en hundring och en hundring till. Ja, det är sant. 200 spänn la han in. Medveten liksom. Men ändå dunkar han på där. Ja, det är otroligt. Men jag vet ju själv, när man spelar på samma kund så är man likadant. Men man på något sätt tror man ändå att man ska övervinna oddsen. Ja. Fast man vet att man den är programmerad. Man har sett de här filmerna från Las Vegas. Det är någon jäkla. Plötsligt händer det liksom. Ja. Det var det. Ja, det var verkligen. Men vad tyckte du om det där att att alltså själva den miljön där inne nu, att att där är spelmaskiner, det handlar om pengar på ena sidan, och precis bredvid så har du liksom de här is air hockey grejen och för barnen. Alltså precis bredvid, så att man vet att man, tanken är väl så här att man som föräldrar kan spela där samtidigt som att man har koll på barnet lite i alla fall när man spelar de här airhockey eller motorcykelspelet. Gå nu och spela bispelet och låt mamma vara i fred på Jack Vegas. Ja, men hon skulle fira därför sin 43 kronors vinst med, i baren, sa hon. Ja. Ja, hon hade studs i dojan. Hon var jättelycklig alltså. Men nej, men det är sjukt det där. Men det är speciellt att just som du sa, att barnen är i den miljön. De liksom, ja, de lär sig från början. De kommer ihåg alla de här ljuden och pengarna och rasslar. Ja, och så var det ju positivt med liksom hockeyn och den här. Och så bredvid så stod ju de och spelade och det var lugnt. Ja. Men du var inte sugen på att dra in en hunka där bredvid han, mannen som var vansinnig. Alltså jag vill nästan bara backa ut därifrån direkt. Alltså otroligt ångestfylld miljö. Men det är ju säkert för att man har ju pratat så mycket om det här sista veckorna. Så att, Jag tycker inte heller att det är något fel. Folk får ju självklart göra vad de vill. De får absolut spela. Ja, absolut. Får man spela om man vill det. Och det som ändå är skönt att man kan vara i en sån miljö utan att känna ett sug. Det tycker jag är ganska bra. Det hade varit stökigt om vi bara i podden tog upp lite mynt och bara körde. Det hade varit tokigt. Ja. Ja, men just också där att man vet att... jag tror också det här... De hade inte så nya maskiner där, vilket var väldigt bra tror jag. Mm. För hade varit nya maskiner så hade det varit lite mer jobbigare tror jag. Mm. Alltså så här, för det är ju, de maskinerna ser man att de kommer inte vinna på. Eller så här. Ja. Uff. Ja. Ska vi runda av bettingtorsken? Snart är vi ju i Danmark. Och... Och i Danmark så skulle det vara utlovat strålande sol och vi skulle ju lägga oss på den här palmstranden. Men som det ser ut nu så blir det nog fan en öl inne på något skyddat plats. Mörkt hak. Du ska nu ha massa öl va? Jag dricker ju inte alkohol men jag hejar på dig. Jag kommer att vara där och stötta. Ja. Faktiskt. Nej, jag får se lite hur... det känns. Ja. Känslan. Vi får börja med frukten som du har med dig här i matsäcken. Massa frukt. Viktigt. Viktigt. Och det är också ett tips för lyssnarna. Mycket frukt. Frukt är bra för dig. Det bygger upp ditt immunförsvar. Det blir starkt. Kan stå emot alla sjukdomar. Och, inte alla då. Go bananas. Go bananas. Det var lite vitsigt sagt. Det var det. Det är samma som min postning på Instagram. Så det var svårt att missa. Du har pratat om den sen vi steg på. Ja, men av min stora förvåning så stod vi ju längst upp på däck där när vi skulle vinka av Göteborg. Ja. Så fint. Strålande sol. Tittar lite snett neråt så ser jag deras liv. Det är sådana båtar som har om man skulle... Ja, om det skulle bli någon olycka, båten sjunker, så sjösätter de här. Och de hette, eller den ena hette i alla fall Sean. Och vits som jag är, och bott i Göteborg nu ett tag, så drog jag upp min banan som jag hade i väskan. Och så drog jag ett foto, och så blev det ju Sean Banan. Sanslös toppform på dig alltså. Ja, tycker jag också. Det skulle jag faktiskt vilja säga. Du, en annan grej som jag tyckte är intressant. Ja. Såg du det nya
Göteborgs, vet du det? Göteborgs choklad heter det, va? Göteborgs choklad. Vad heter den? Det finns ju Marabos, det finns det ju, inte för att vi ska göra reklam då för dem, men det finns ju Göteborgs kex, menar jag, förlåt. Ja. Deras nya ballerina då. De har gjort ballerina och de har gjort en ny variant av choklad. Ja, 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 nu vet jag vad du snackar om. Och det är ju runda bollar då. Okej. Som man äter. Jag har inte smakat på dem själv, men jag såg reklamen på tvn. Ni kan gå in och titta på den. Vad ni uppfattar av den texten. Den heter Kulkex. Ja. Men alltså, ser man det här väldigt snabbt så tycker jag att det kan stå någonting annat då. Ja. Men ja, det är kanske bara jag. Tyckte inte du det? Ja, jo. Jag ville bara berätta det. Ja. Det var en rolig grej som också uppstod här nyligen. Fan, jag känner mig i riktigt bra form här nu inför ankomst. Kan bli stökigt i Danmark. De måste nog låsa in sig när vi kommer fram. Du, alltså de här spelmaskinerna tänkte jag bara på snabbt. Det känns ju som att för att den här resan vi är på, den är ju otroligt billig. Alltså vi betalar 60 spänn var tur och retur till Danmark. Men det kan jag berätta varför det blev så billigt. Det är för att jag då försöker underhålla mig med en massa andra grejer nu när man inte spelar. Så jag köpte ju ett årskort på Liseberg. Ja, ja. Och nu är vi reklam igen här. Men då får man erbjudande om en billigare resa. Men vad kostar det annars då? Om du det vet jag inte, men nu betalar vi ju 2 för 1. Så det är därför. Ja. Men vad, mycket reklam vi har här nu. Kan det ligga på 150 spänn alltså? Hur som helst känns det billigt alltså. Men ja, det menar det. Att min poäng är här att det kanske är då absolut nödvändigt för dem att ha de här spelmaskinerna för att få lite ekonomi i de här resorna. De lär ju dra in en väldig massa pengar där, kan man tänka sig. Ja. Jo, men det tror jag. Jo, men det är såklart det är. Sen vinner de kanske på andra grejer också. Nu är det inte så mycket folk här idag. Nej, men vi tog en väldigt tidig resa. Ja, precis. Morgonresan. Men det är det säkerligen. Det ligger väl något i det också. Men vissa sådana här tycker jag är ganska tråkiga. Inte för så här, men om man spelar innan så vill man ju vinna oftast. Då, säger man ju. Ja. Men vissa har ju, som man inte har kollat upp, det att vinner man så får man en sån här liten typ en liten mynt, så det myntet kan du då välja någon sån här pryl. Alltså typ någon Som en polett mer. Ja, exakt. Ja. Så man får se upp då om man ska. Men det har de inte här då, men de har på många andra. Liseberg vet har det. Ja. Har du nämnt Liseberg 2 gånger? Ja, men det var för jag var där nyligen ju. Ja. Så det är ju det sitter ju kvar. Ja. Jag får inte, man blir ju som ett barn va. Man är det enda man tänker på är ju karuseller och skoj. Och jag är precis nere i en miljö som påminner om det, så det är väl därför man har nämnt det flera gånger här. Vi får nästan spela in någonting på Liseberg också vid chokladhjulen där. Det kanske vi kan göra det tycker jag, en lite annat tillfälle. Det är kul med de här lite resorna också, men det blir lite mer levande på något sätt. Ja. Så får jag hoppas att folk också uppskattar det här ljudet, för det blir ju lite annorlunda. Jag gillar egentligen inte när det är massa stök runt omkring mig så att jag lyssnar på grejer. Nej. Men du är ju rätt stökig själv så att det nej, det jämnar ut sig på något vis. Kom inte hur länge har vi hållit på här nu? Vi har hållit på 34 minuter. Ja. Mm. Hunnit med mycket. Vi har hunnit med mycket. Vi har suttit här, spelat in och sen har vi varit där nere. Mm. Ja. Faktiskt. Titta inte ut, det är deppigt bara. Ja, det blev lite det nu. Faktiskt, det var titta på mig, jag är ju trevlig att titta på. Säger ja, just det. Har jag hört. Du har ju fått korta på dig idag, det är ju väldigt ovanligt. Det är Danmarkskjortan, åker alltid fram. Är partykortan på? Kan det gå vilt till. Jäklar. Är det något annat du tycker vi ska ta här innan vi stänger av vår mikrofon? Vi kan väl ta att idag är faktiskt kan man ju säga sista dagen att kämpa för att stå emot och spela här. Det är ju sista, vad jag vet, omgången i den här europeiska fotbollen som både du och jag har spelat friskt på tidigare i Italien. Så första etappen liksom klar. Ja, när vi har klarat idag så är det ju en lite skönare period som börjar här med sommar och snart uppehåll i Allsvenskan också, så då får man verkligen vila hjärnan lite grann. Det kan nog vara bra.
Det är det. Det är det. Framförallt också det här att det tycker jag fortfarande är jobbigt, är det här att det kommer de här oddsen hela tiden. Ja. Alltså i matcherna och så här. Det är skönt att liksom inte, ja precis, vila hjärnan. Mm. Verkligen. Du, jag tänkte också nu när, innan vi gör det här, det här blev lite som komediavsnitt egentligen på något sätt. Eller så här, det blev ju lite så fokus, det blev ju spelfokus då, men också mycket annat. Mm. Men därmed så vill jag gärna att vi kan, har du den listan framme på för symptom då, som gör om man känner igen sig i att ha spelproblem? Nu är jag på ett väldigt svajigt båt-wifi här. Jag vet inte om... Men jag tror du gjorde väl en så, du gjorde väl så printscreens på det också, va? När du skickade... Gjorde jag det kanske? Mm, jag tror det. Annars så får vi helt enkelt spara den till nästa veckas avsnitt bara. Det är jag har lunt. Faktiskt inte den... Jag ska se om jag kan komma in här på... Jag trycker på connect här så får vi se vad som... Nu ser ja. Händer det någonting. Wifi skulle de nog inte investerat så mycket kanske, för att då lockar man ju ifrån folk som kanske kan vara nere och spela på maskinerna. Ja. Det var långsökt. Ja, lite kanske, ja. Men ändå bra. Mm. Så att om det skulle fungera bra så är det imponerande. Nu ska vi se här. Nu har jag... Det finns ju många sådana här listor, symptomlistor. Och det är, som sagt, vi har sagt det tidigare. Gå gärna in på stödlinjen.se. Där man kan kolla upp om man har symptom, eller om man då skulle misstänka spelproblem. Att man själv har, eller att man då misstänker andra. Mm. Så kan man gå in och göra det. Vi kommer också, vi använder oss av en annan lista här. Men vi kommer ju ha, vi kommer gå igenom stödlinjens lista också i kommande avsnitt. Bara för att verkligen få upplysa detta. Det är väldigt viktigt. Ja. Att folk känner igen sig, om de känner igen sig så är det väldigt viktigt att man faktiskt... gör någonting åt det, går ner till förening, ringer stödlinjen eller kontakta oss, så kanske vi till och med kan prata med. Vi får ju en del mejl och så. Men ni kan ju fortsätta. Vi får både ris och ros. Du kan ju berätta hur de kontaktar oss, Daniel. Det gör man med fördel på, vi finns ju på Facebook och Instagram där vi heter Bettingtorsken rakt av på Facebook och Bettingtorsken official på Instagram. Mm. Där kan man komma i kontakt, eller ska man mejla, gammal klassisk mejl. Mm. Mail, nu är nästan mejl som det här, alltså brev var för 10 år sedan, det här gamla traditionella. Ja. Man skriver ju aldrig brev längre. Nej, det gör man inte. Och inte så ofta mail heller, tycker jag, utom att man kanske jobbar och sådär. Det är sällan man sätter sig och bara drar ett mail till en kompis. Ja, det händer inte. Vad heter det? Nej, men man kan skriva till mig om man vill på daniel@bettingtorsken.se, eller så kan man skriva till dig. Och då är det joakim@bettingtorsken.se. Joakim med CH. Joakim med CH. Mm. Bra. Jag jobbar frenetiskt på listan här. Det är inte jättesnabbt nät, som sagt. Mm. Nej, men det är absolut ingen stress. Men vad tänkte jag säga? Det var faktiskt... det var en väldigt speciell upplevelse där nere. Så man känner sig fortfarande lite tagen på något sätt. Ja, det var att som att gå tillbaks några månader i tiden. Ja, då hade man ju tyckt det var ganska bekvämt. Då hade man ju garanterat dratt in en 100 eller 2 eller... Ja, tills man får ett högvinst. Vi hade nog hängt där konstant här för bara... lite någon fint. Annan sen tillbaka. Ja. Jag tror inte ens vi har gjort den här resan. Nej. Man hade varit... Vi hade nu suttit på kasinot istället. Suttit hemma och rekat. Ja, just det. Live-betat. Nu ska vi se. Nu tror jag faktiskt att... Det finns ju många olika... Vi har gått igenom en del redan här tidigare avsnitt. Ja. Nu har jag den här listan som vi har varit på förut. Och då har vi ju gått ner till punkt 4 av 5, va? Just det. Så nu är det punkt 6 och 7 då, som vi kan ta. Ska jag dra sexan så får du resonera lite kring den. Tycker jag. Du återvänder till spel när du har förlorat pengar. Mm. Tror du om den? Det är ju absolut ett symptom som man känner igen. När man får faktiskt sitt spel, alltså i sitt spelande. Så... är det ju det man gör. Man spelar ju ofta för att vinna tillbaka det man har förlorat. Ja, det är väl i stort sett en regel kan man säga. Precis. Så. Och sen så när man ändå har vunnit någon gång så tänker man så här oftast att
ja, men jag har kunnat riskera och förlora de pengarna jag faktiskt vann. Mm. Så då kan jag spela upp allting också. Mm. Och få mer pengar. Ja. Så förlorar man och så ska man ju, så gör det i den här cirkeln. Så att absolut, det känner jag. Själv då? Ja, nej, jag har inte så mycket att tillägga om den. Det är ju någonting som bara är en självklarhet när man är inne i det. Mm. Vad ska man annars göra? Liksom? Det är ju sådär man tänker. Det är du som anhörig, så märker du till exempel att en person spelar och förlorar. Men sen också fortsätter spela, så det kan vara bra att fråga, varför spelar du? Mm. Och faktiskt ställa det. Spelar du nu för att vinna tillbaka det du förlorade sist? Mm. Om du framförallt ser det att personen spelar direkt efter varandra, som nu när vi var här nere och så den här mannen då som stoppade in pengar, han vet ju, han förlorade ju precis innan. Mm. Så där skulle man fråga att han egentligen nu stoppar du den ny 200 spänn. Mm. Spelar du nu för att du vill vinna tillbaka det du förlorade, och spelar du av vilken anledning liksom? Mm. Men det är bra som anhörig att faktiskt vara uppmärksam på det. Det var en jäkla bunt med sedlar han hade där. Han var high roller alltså. Han har ju gått till bankomaten innan han kom hit. Han visste vad han skulle göra på den här båten. Jag tror vi ska hoppa faktiskt över nästa. För den är så här kort bara. Du vill ta revansch för förlusten. Det är ju samma som jag har pratat om. Så jag tror vi dyker in på åttan här. Du ljuger för att dölja hur mycket du spelar, oavsett vem som frågar. Den är lite intressant ju faktiskt, eftersom att vi har spelat mycket ihop och hjälpt och kanske framförallt hjälpt varann. Och jag tror säkert att vi båda har ljugit för varandra om insatser och summor och omfattning. Även om vi liksom vi vet att jag vet att du har spelat och du vet att jag har spelat, så men det måste ju ha hänt, tänker jag. Jo, absolut. Självklart. Man skäms liksom över. Ja, du ljuger för att dölja hur mycket du spelar oavsett vem som frågar. Det är ju självklart. Till och med ljuger för sig själv. Exakt. Det är ju framförallt det. Ja. Och det är, att ljuga för sig själv är ju självklarhet också. För du ändrar ju om din veckobudget. Ja. Och då har du ju ljugit för dig själv. För då har du bestämt att du skulle spela för detta. Men så gör du egentligen för dig själv. Mm. För att du ändrar om din gräns. Ja. Nu ösregnar det också här. Det är spännande. Du tog med flipflopsen och handduken, ja. Va? Ja, det är bra. Klart. Men du ljuger för att dölja hur mycket du spelar oavsett vem som frågar. Det är det som är det farliga. Det är en farlig fråga. Ja. För det är ju det här som avgör på riktigt väldigt ofta som anhörig. Hur vet man egentligen när en person ljuger och döljer? Då måste man ju ta lögnen på allvar. Alltså ljuga personer om andra saker. Mm. Som kanske inte har koppling till spel. Utan generellt bara. Små grejer som du märker att det är en lögn. Då måste man verkligen granska detta. För då kan det väl ligga ett spelproblem bakom faktiskt. Mm. För jag vet själv att man har ljugit om många andra grejer. Och då är det ju egentligen mer för att man vill dölja någonting, och då är det framförallt sina förluster man vill dölja, sitt spelande i stort. Du döljer ju till och med massa vinster liksom, bara för att du visste att, det kan du ju berätta egentligen, men när du spelar väldigt intensivt tidigare, såg jag det då utifrån, men du vet ju att du vill ju aldrig berätta om vinsterna, för att du visste lite att då måste du använda pengarna till andra saker än att spela vidare sen. Ja, precis. Alltså att man inte säger att jag vann x antal tusen, men jag har ändå inte råd att åka på Liseberg eller något. Nu är vi tillbaka på Liseberg. Exakt. Det funkar i alla sammanhang. Ja, men faktiskt. För då kommer ju frågan liksom. Ja, och så måste man ändå vara beredd på en förlust, så då måste man täcka det med den vinsten då. Ja. Eller hur? Sjukt. Och då döljer du ju verkligen hur mycket du spelar för. Oavsett vem som klarar det. Ska vi ta bort den här listan nu innan man får en ångestattack igen här? Ja, precis. Det är obehagligt. Ja, det fick vi redan nere i spelhallen kan jag tycka. Ja. Ja. Vill du avsluta med några kloka... Nej, jag hoppas att ni uppskattade avsnittet. Nu blev det som sagt en special då. Utan gäst, vi kör vårt eget och vi... Man kan säga att bettingtorsken rullar vidare oavsett vad. Precis, precis. I med och motvind. På land och på hav. Det gör den.
sant. Men det rullar ju inte på land. Eller på havet menar jag. Men man säger det ändå. Men i och sig, du kan ju göra några kullerbyttor här. Då rullar ju du på havet. Jag kan inte göra kullerbyttor idag. Då kommer jag ju torska min spexiga frissa som du har, som du berömde här tidigare. Men det är ju så jäkla mycket vax i det året. Så det kommer behålla samma... Jag kommer inte kliva av den här båten ut i regnet, förstöra frissan. Det gör jag bara inte. Jag hänger i spelhallen så länge. Vänta på att du kommer tillbaka. Hämta mig. Ja, nej, men det skulle faktiskt regna lite vid den här tiden. Faktiskt, det skulle jag. Men det kommer bli skadad en sol när vi kommer fram. Är det inte så ofta så här mitt ute på havet att det är lite stökigt? Väl. Ofta, när du är någonstans så är det ofta stökigt var du än kommer. Nej, men jag tror att det är så här det ska vara faktiskt. Ja, det ska det. Gött. Gött. Bra snack. Vi, ja, vad ska vi säga? Ha det bra, eller? Ha det bra. Ha det bra. Tack. Hej. För lyssning. Hej då.